Skolämnet eh, samhällskunskap består av tre vetenskapliga ämnen, statsvetenskap, sociologi och nationalekonomi. Inom statsvetenskapen undersöks politik, makt och beslutsfattande. Inom sociologin forskas det främst om relationer mellan människor och mellan aktörer och strukturer i samhället. Och inom nationalekonomin studeras samhällsekonomin och världsekonomin. Samhällsvetenskapliga forskare strävar efter att förklara och kanske till och med efter att kunna förutsäga den samhälleliga verkligheten. En viktig utgångspunkt är öppenhet om undersökningens metoder, dess tillvägagångssätt, alltså öppenhet om hur forskaren har gjort. En annan viktig utgångspunkt är det objektiva idealet om att personliga värderingar, åsikter och önskningar inte ska påverka undersökningen. Den praktiska forskningen, undersökandet, brukar kallas forskningsprocessen eftersom det är någonting som består av flera moment. Undersökningen måste utgå från och förhålla sig till den tidigare forskningens resultat och metoder. Den måste ha ett sammanhängande syfte, problem och frågeställning. Den måste baseras på någon slags systematisk observation av verkligheten, en metod med andra ord. Vidare måste undersökningen ha en teori om hur det som undersöks ska förstås och förklaras. Med hjälp av teorin dras sedan slutsatser om den insamlade informationen, den analyseras. Avslutningsvis sammanställs och presenteras undersökningens resultat. Inom samhällsvetenskapen brukar man skilja på kvalitativa och kvantitativa metoder. Kvalitativa metoder innebär att forskaren själv deltar i insamlandet och själv tolkar varje moment i undersökningen. Det kan exempelvis handla om intervjuer, deltagande observationer eller textanalyser. Kvantitativa metoder innebär att forskaren samlar in en stor mängd information som tolkas med statistiska eller matematiska modeller. Det kan exempelvis handla om ekonomiska fakta, demografiska fakta om befolkningen eller ett standardiserat frågeformulär, en enkät, som hundratals eller tusentals människor besvarar. I fråga om samhällsvetenskapliga förklaringsmodeller brukar man skilja på tre olika sådana. Orsaksförklaringar, ändamålsförklaringar och funktionella förklaringar. Orsaksförklaringar handlar om att förklara vad som är orsak och vad som är verkan i ett händelseförlopp, så kallad kausalitet. Ändamålsförklaringar handlar om att förklara en aktörs agerande med hänsyn till det motiv, mål eller medel som denne har haft. Funktionella förklaringar handlar vidare om att förklara fenomen i samhället med hänvisning till olika strukturer som formar människors beteende, normer och värderingar. Målet med all samhällsvetenskaplig forskning är att bidra med ny kunskap om samhället.